Måsa! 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 Jag filmar! Bra, dokumentera det här skiten. Akta mig! Akta mig! Och akta mig, akta mig! Gå inte mot mig! Det går det. Vart fan ska du, Måsa? Måsa, vart fan ska du? Du vet om att du har kalsonger på huvudet. Vad fan? Med äckliga kalsonger. Ja. Ja, jo. Fan vad äckligt. Ja, men vad fan ska du? Vilka går nu? Ja, men vart ska du? Nej men nej. Nej, men vadå nej, vart ska du? Vi ska gå nu. Ja, men vart? Ja, vi går tillbaka. Ja, men jag ska bara... Aj, det klämmer på foten.